Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Men du, de kör ju jämt i oss ju! Så fan! Ja. Jag trodde att... Nu gjorde tigern en bakåtvolt. Jag trodde vi skulle möta varandra på mitten som man brukar göra. Aha! Det här var ju någon annan bana. Overtime Rumble, eller vad det heter. Rumble! Och ja, just det. Den här... Oj, vad gör han? Varför landar han där? Kan man köra... Vänta nu. Kan man köra där? Eller kan man inte köra där? Eller börjar den liksom bromsa, eller hur funkar det? Oj. Hur funkar det här? Jag vet inte. Jag försöker... Nej, det går ju inte! Det går ju inte att landa där! Jag försökte landa där. Det gick ju på sig röv, kan jag meddela. Hej då, hungriga chilin. Nej, men vad fan? Nej! Voxwear! Nej! Nej! Softis! Jag försökte komma ner på den där sista där. Det gick ju inte. Den femte platsen. Oj, ända där nere. Ja, jag kom alldeles för fort. Det var en kvar! Det gick inte. Han missade. Åh, sweet. Ja, då fick vi mest pengar i alla fall. Den här banan har vi inte kört till. Oj, kolla vad han rullar! Ser du? Uh-oh. Ja, nej! Va? Nej! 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 Men lägg av! Fy fasen! Oh shit alltså! Den där! Det vet jag inte om jag tyckte om. Nej, vi har i alla fall inte kört den här banan och tänkte det skulle vara intressant att se hur det ser ut. Och den var faktiskt, eller såg väldigt rolig ut och den var väldigt trattig. Ja, det måste jag nog säga att den var. Jag ska nog satsa på fyran då. Men när man landar på den där vita stora plattformen, får man styra då eller vad händer? Ja, den rullar liksom bara. Gör den. Kommer jag hinna ut här? Voxway hann inte ut! Vad gör han? Han försökte köra så sent som möjligt. Aha. Och där kommer hans döda bil och flyger. Det gör den, ja. Ja, det gör den. Han åkte så här 2/10 efter mig och han klarade sig inte. Det var precis att jag gjorde det. Får man styra så här då? Ja, du får styra. Kolla nu. Men det rullade inte så fort, kan jag ta dem. Nej! Jag tänkte putta ut... Vad gör du? Tiger. Jag vet inte vad Tiger gjorde. Han var ju inte ens nära plattformen när han dog. Han var långt upp i luften. Du, ta fyra nu då! Ja. Är det du som står där? Ja, putta ut Chili. Hungriga Chilin. Fan, nu får du med femma till! Jag kör på dig. Do it. Nej, men softies för fuck sake! Ta femman! Ja, jag är på väg ner, men vadå, kör på dig? Rulla rakt så du inte stannar. Jag kör på dig. Ja, men du... Ja, men jag kan inte... Oj, jäklar. Wow! spännande! Akta så du inte bilfan stannar. En slalom ner här. Ja då! Det där var fan med tur! Jag hade kommit rätt upp till Jönköping och bitchsläpat dig ifall jag hade dött där. Upp. Ner åt sidan. Åt sidan? Jag hade kommit rätt åt sidan! Åh, herregud, putta. Jag kör på dig. Så jäkla fort du körde. Och du bara, ja. Men jag trodde du skulle komma i lite lagom fart, inte som faktiskt Hulken liksom. Ja, det där var... Jag kör på dig. Du menar du mosar mig, för det var det du gjorde. Ja, det gjorde jag ju faktiskt. Åh, oh, herregud. Det vart lite fart på det där, men det löste sig ju. Frågan är när man ska droppa bilen egentligen då? Det verkar som att man måste droppa den väldigt tidigt om man ska hinna och... Alltså, förstår du vad jag menar? Hinna... Om man ska hinna... Det här kommer inte gå. Jag kommer inte kunna... Vad är det du gör? Jag träffar fyran. Ah. Tiger och hungriga chilin är på väg ner till femman. Tiger kommer åka ut. Hej då! Kommer jag träffa den här plattformen? Kommer jag komma över? Jag drog kanske ut på tiden lite för mycket här.
Du ska inte dra ut på tiden för mycket. Du ska kasta den ganska... Eller kasta. Du ska... Kasta? Du ska... Nej, nu kommer det någon här på mig. Nej. Vart nej. Är du? Nej, jag är på fyran. Jag är på fyran. Är det du som... Då kan inte jag knuffa bort den där. Det kan du inte göra. Du kan köra rätt in i sidan på han, men inte bort liksom. Du måste släppa nu, Softis. Du åker för länge. Nej. Jo. Soffan, vad gör du? Nej! Nej! Nej, du läftar! Nej, men sluta nu. Han kommer ju precis ner här. Vad säger du? För där knuffade jag ner dig. Det var tur att du inte såg det. Ja, men sluta nu. Jag är inte med i matchen längre. Nej. Nej, fuck my life. Vi tar lite paus här och kommer alldeles strax. Och så är vi tillbaka i runda två. Vi vann första runda där precis efter jag hade lämnat, va? Ja, fast jag knuffade ut dig. Det som jag inte såg, visserligen. Ja, det gjorde du inte, så det hade du inte behövt säga. Det egentligen. Var ju... Nästan tur det. Nu drog vi på två runder här. Jag gör inte jo, det. Jo, nu har jag gjort det. Aj. Så förbannat korkat. Gör inte det. Oj, vi är i varsitt lag. Åh nej. Åh jo! Oh yeah! Leroy! Jenkins. Jag gjorde framåtvolt. Det gjorde jag. Ja, det gjorde jag. Åh, du är typ först. Jag vet inte om det är så bra eller dåligt. Eller bra eller dåligt. Det kan jag inte tänka mig att det är bra. Jäklar, vad snabbt det går. Oj! Vad snabbt det går. Whoops, jag sprängdes. Oh, så där ja, jag landade perfekt på den röda. Jag ser dig. Fyra jag sprängdes. Poängar. Varför det? Jag råkade åka utanför banan. Oj. Utan att jag såg det. Du ser de här gula strecken på minimappen, gula området. Jag ser dem. Ja, jag var utanför det. Åh nej. Nu åker du ut. Nej! Hej då. Fuck it. Aj, på, nej. Så landar jag på, nej. På Skalman landar jag. Kommer du upp? Ja, det gjorde jag. Ja, det gjorde du. Ska vi se hur det här går. Ja. Åh nej, nu är du jagad. Åh nej, hungriga chili efter mig. Ja, kommer du dit så kommer du åka ut. Säg inte så. Skulle jag tro. Säg inte så. Det beror på hur mycket fart han har. Jag hör han. Fuck! Hej då. Anal. Anabok. Fuck också. Jävla tur han hade. Att han fick komma efter mig så. Ja, jo. Oh. Usch. Är du som hoppar ut där så fint? Nej. Det är du är redan långt bort. Woohoo! Oj, varför fick jag... Jaha, det är för att jag hoppar. Fick du inte veckla ut den? Jag fick inte... Inser han att vi är två olika lag, eller? Ja. Jag kanske fick dåligt samvete ändå. Jag fick inte göra bakåtvolt. Ah, okej. Okay. Nu ska jag inte åka ut utanför banan i alla fall. Ja, gör inte det. Nej. Jag ligger och glider fint. Det glider så fint. Hopp! Bam! Någon var på en poäng. Det är du som är på fyra nu. Jajamän. Jag ställer mig på bredställ här så att jag inte ska glida så förba... Det är du som kommer i full jävla fart här. Det är Victor Bamboy! Jag har inte tagit bort fallskärmen än. Mm. Här kör vi precision nu och... Nu står jag på Victors... Oj, vad långt ni är. Och dra mig i baken. Nej! Vad händer? Figger åkte in på femman då, sluta! Ja! Nej! Ja! Woohoo! Det är bra i och för sig. Ni har ingen fem poängare. Nej, jag säger det. Men Figger håller på... Varför håller han på sådär? Åk rätt ner bara. Aj, för fuck's sake, Emil! Vad håller du på med? Hur tänkte du ens där? Var det inte han i vårt lag då? Jo, nej! Jesus! Fuck's sake, om du kommer i den farten fattar du att du inte kommer hinna landa här. Nej, nu blev jag nedputtad i alla fall. Fuck! Ja, det var jag. Ja, du är sånt jävla pisslosska, vad du är. Usch! Kolla nu. Åh, fy fan, vad trångt det är på femman! Kolla nu. Det är två som har femman. Kolla nu. Nej! Det hände ingenting! Nej! 22 poäng! Ja, vad fan, jag skulle putta in Figer ju! Det var för lite fart. Ja, Your team is
25 poäng. Ahead. Det var rätt mycket fart, men det hjälpte inte ett skit. Nej. Hey. Tänk om man bara kunde fått ut den jäveln. Ja, då hade det, ja, då hade ni fått 5 poäng och mer och vi 5 mindre. Ja. Fick 5. Jo, vi. Vi fick såg. 2 femmer fick vi. Ja, 10 stycken där fick ni. Usch! 10 stycken femmer. 10 poäng, författar du väl? Är du dum eller? Nej, vi fick massor med poäng. Vi fick 22. Ja, för av femmerna. Ja. Fuck sake. Fuck sake is my name. Don't wear it out. Jag fattar inte varför ni är så jävla sega. För att kunna knuffa ut de andra, ja, såklart. Sluta med sånt skit. Nej. Jo. Det här kör vi taktik. Någon landar på ettan. Varför? Jag ska ställa mig på bredställningen på fyran. Oj! För det gick ju så bra nyss. Ja, men det gjorde faktiskt det ganska bra tills det kom något gammalt. Oj, vad gör du, Emil? Nu är vi två här. Okej. Okay. Frasse, Brasse och jag. Frasse, Brasse och du och jag. Ja. Oj, vilken liten touch jag fick av John Poo där. John Poo. Nej, det är John Pon hette han. Hopp! Nej. Snyggt! Fast det hände inte så mycket. Vi fick en femma där. Tror jag. Nej, kolla där nere i hörnet. Nej, han står inte på den! Jag ser inte ens en bil där nere. Ja, men det står den bilen nere. Ja, nu ser jag! Men nu. Han står vad inte på den! Nej. Vart är våran bil och rullar? Jag ser att... Den är precis bakom... Men är du... Det är Voxway och en till som håller på och försöker komma bakom varandra. Oj. Hans bil brinner tydligen. Vilken? Han som står längst ner på femman där. Nej, är den trasig alltså? Kolla nu. Då är det därför. Då tror jag inte han kan få någon poäng. Åh, nej. Om den är paj. Du, det går väldigt långsamt där nere. Ja, men båda vill ju vara sist. Nu har vi en femma. Nu kommer han ta satsa hjärnet där. Lilla kommer inte komma ut där om han inte går och åker jämte. Fan, han åkte jämte till. Han åkte jämte. Femman. Ja, det gjorde han. Usch. Då vann vi nu då. Ja. Det är lite svårt att räkna poäng nu eftersom vi... Eller? Jo, men vi är ju inte med i samma lag längre. Nej, men... Det var ju första rundan. Mitt lag vann ju 2 runder och vi körde väl bara 2 runder. Eller? Jag kommer inte ihåg. Nej. Nej. Jag vet inte hur... Jag tror... Nej. Nu är det runda 2! Nu är det runda 2! Ja, vänta nu. Det var 2 försök. Eller 3 försök var det. Ja! Så är det. Vi har vunnit en runda nu. Just det. Så är det ju förstås. Vad dum jag. Det är så förvirrande det här tycker jag. Det funkar inte så... Oh shit, vad ni väntar allihopa. Ja, nu ska ni få känna. Ja, då vill jag gärna göra det. Ja. Åk när det är 9 sekunder kvar. Ja, jag åkte när det var 11, dessvärre. Och synd. Ja. Jäklar! Vad högt jag hoppade! Jag ser det. Oj, där körde du på någon. Nej. Det var du flög in i en annan orange. Jag. Var det inte? Nej, jag är här någonstans. Ändå lik förbannat så är jag typ först av de orange, jag förstår inte. Nej, det är en framför mig. What? Nu åker någon ut! Vem är det som är lila som är utanför den gula? Nej, tydligen inte. Okej. Okay. Oj, vad jag har en lila långt bakom mig. Vem är det? Jag vet inte. Nej. Åh, fy fasen, vad högt upp jag är! Det här är ju vidrigt vad jag har högt upp. Vart är du ens? Oj, det där är du. Ja, där är du! Du är så jävla långsam. Jag var fruktansvärt högt upp. Ja. Oj, där sprängdes 2 i mitt lag. Oh, Figer, förlåt. Av någon anledning. Jag tar och gör backar in istället då. Nej, Softies, vad gör du ditt gamla affeltruck? Ja, peta ut han då. Ja, jag såg det att du gjorde det. Vad jobbigt att vi bara fick 2 kvar. Oh, aj, vad du flög ut där. Dessvärre får ju du chansen på femma nu. Oj. Dessvärre får ju du chansen på femma. Han stannade! Ja, varför gjorde du sån dålig jävla grej då?
Ja, det gick alldeles för fort. Jo, men du behöver ju inte backa. Du behöver inte köra uppåt. Du ska ju bara, det räcker bara att du svänger. Ja, men jag tänkte vända runt. Jag trodde jag hade som fart. Jag trodde inte den kunde stanna på det här. Yeah. Jag trodde inte den kunde det. Okay. Oj, vi fick bara 5 poäng. Oj, nej men det är ju 2. Jaha, den ena kom inte in. Nej. Oj. Det var all... Oh shit, vad ni leder nu. Ja, men det gjorde ni förut. Ja, men då vann vi ju också. Ja, precis. Men ja, jag vill inte att ni ska vinna nu. Ni fick ju 2 sådana här under förut. Mm, ja. Men jag vill ju att vi ska vinna alltihopa. Ja. Ja. Precis. Fuck, nu åkte jag för sent här, känner jag. Åkte du på 9? 3, 2, 1, 0. Nej! Jag åkte på 9 för att du sa det, men du ljuger för mig. Ja, det är klart det gör. Du är så jävla... För jag åkte på 10 förut och Voxway åkte precis efter mig och han sprängdes. Ja, jag åkte på 9, jag åkte på 10 nu gjorde jag, faktiskt. Ja, du gjorde. Så jag gjorde var precis på sekunden. Vad du är tråkig. Ja, jag vill ju vinna. Oj. Oj. Ja, men för fuck sake. Nu åkte han utanför på sidan varför när han skulle vända runt. Varför åker de ut? Jaha, när de för att man försöker vända och dra ut på tiden. Gör inte det. Gott folk. Vem är det där som snurrar runt då? Det är Emil. Det är han. Oj, oh, jävlar, jävlar, vilken fart jag... Hej, hej. Är du på 4? Ja, jag kommer bli utputtad nu av John Poo här. Hej då. Och figen. Nu rullar jag här. Nej, jag kom inte in! Oh. Det gjorde du inte det. Nej. Vem är det här då? Och bam! Jag står ju precis jämte. Han puttar ut sin egen. Underbart! Underbart! Nej! Ja då, ja då, ja då. Ja men lägg av. 20 poäng bakom. Vi har 9 fucking poäng. Vad är det här? GTA så fan. GTA. Åh oh, jäklar. Oj, vad. Han hoppar rätt ut där. Han måste peppa laget lite. Vinn nu då för fuck sake. Bra, ja. Bra peppning. Tack. 3. 2. Ah, jag förstår inte. Där dog en av er då. Det gjorde han. Ja. But why? Jag vet inte. Han åkte nog för sent. Ah. Han kan inte åka ut på sidan redan här. Det... Men 9 poäng, det är ju helt vidrigt. Videkaka är det. Jag funderar på att ta 3 nu så att man får poäng hela tiden. Alla borde göra det. Så att då kommer ju alla vara där och knuffas istället. Ja, men alla utav våra menar jag. Ja, men då kommer vi vara där om vi ser att ni är där. Nej. Och nu hör jag ju att du säger det också. Ja. Jag skriver i chatten. Everyone on the free. Kan ni ställa er någonstans så jag vet vart jag ska knuffas? Jag slirar här. Slirar? Nej, stanna. Ja, jag slirar lite för fort. Pappa. Du är oj, på 4. Oj, den där bilen kommer ju inte. Nej, de fick en på 5:an. Ni fick en på 5:an. Ja. Aj. Men det hjälper ju inte. Nej, ni får en dugg till på 5:an. Vi behöver över 20 poäng och ni behöver 0. Jaha, den här rundan, ja. Ja. Kolla nu, Voxvin, han tar ut 2 pers här nu. Rätt ner på båda! En fick han ut. Men han kommit in själv. Tryck innan! Kolla! Oj, vad i helvete. Nu åkte jag ut. Det var jag. Kolla, vi har 2 stycken. Vi har en. Men vi har bara 8 poäng, så att vi kan inte vinna nu. Det är helt omöjligt. Nej, men jag vill ha en 5:a här nere. Ja, jo. Men vi kan inte vinna. Ni vann den här matchen. Vem ska jag putta in den där sista där? Det kan du nog inte. Nej, jag fick inte den heller. Nej. Aj. Ja, då vann ni den. Ja, då vann du och jag 2 var.
kan man ju säga, eftersom vi vann första rundan innan du, innan jag blev... Ja, fast den vann vi ihop. Ja, men då vann vi ju två var, säger jag. Vad är du inte lyssnande? Ja. Öronna. Ja. Precis. Gott nu, folk! Nu får dagen... Sista rundan. Ja, men vad i helvete. Jag trodde videon var slut här. Nej, men vi har ju vunnit en var. Den första som du säger, det var ju innan du åkte ut, innan vi startade om. Ja, du menar så, ja. Ja, men då kör vi. Den här är ju avgörande. Det var jävla tur, för jag höll på att avsluta videon här. Ja, det hörde jag nog. Ja. Jag var ju mitt uppe i min gott folk avslutning. Ja, oj, nu blir jag kickad snart för idling här. Det blir det, ja. Du 2 minuter och 36 sekunder lite. Kvar. Okej, då. Burna! Burn! Burn, mighty tracky burn! Åh, fy fasen vad länge ni väntar. Ja. Det gör inte mitt lag. Nej. Tydligen. Woohoo! Det var bättre förut när mitt lag stod kvar och väntade och ert lag åkte, hoppade iväg direkt. Ja, men vi lär oss. Ja, det är tydligt det. Eller också var det jag som fick byta lag. Akta nu också! Han är så fruktansvärt nära kanten. Det är kanske därför han har sprängt sig ett par gånger också. Ja, jo, det kan det vara det. Oh. Nej, jag tänkte... Haha! Tar alla tre när du... What the... Vad är det som... Där åkte Master Emil utanför. But why? För jag höll på att köra på honom i luften här. Jag tänkte göra det, men sen vågade jag inte. Oh. Oj. Vart fasen är ni någonstans? Nej, vad är det som händer? Varför kommer jag in i sån speed? Oh, stanna bilen! Stanna bilen, whip it! Inte för att jag kan göra det, men... Oj, vad gör ni? Var det du som körde in i den där uppe? Ja. Jag såg allt det där. Bara för att det var lite skojigt. Ja, tänk inte ens tanken nu. Fuck. Fast jag kommer nog snart jag också. Jag funderar på om jag ska ta satsa kallt här nu. Ja. Det gick ju inte så värst fort, märkte jag. All right. Oj. Vi har 9 just nu. Fuck! Jag kom in! Jo, du fick det poängen. Aj. Nu kommer Tiger här, tror jag. Jag tror det är Tiger. Är det Pulsa som är bakom mig? Det är inte så bra. Han åker extremt sakta. Han står ju nästan still. Ja. Men sen har du Tiger bakom det sen. Aj då, kolla nu. Han gör en fuling där. Oj, det hände ingenting. Hjälpte inte! Tiger, ta andra sidan nu. Knuffa in Pulsa nu, Tiger. Så snyggt! Vi fick poäng, men ni fick den också. Ja. Vi fick 2 och ni fick 1. Vad synd att ni fick ha kvar den. Vad fruktansvärt tråkigt det var det. Ja, det var inte mycket vitt plats kvar där. 9 igen, det var det ju förut med. Nej, 29-9 står det. Oj, nu flyger ja, men rundan, attempten innan var 17-9. Jaha. Men det här var ju viderkaka. Viderkaka? Vad inte jämnt det var. Uh-huh. Märker jag. Jag vill ju vinna. Det vill du faktiskt. Vinna eller försvinna. Vem finns kvar? Ja, det vet man inte riktigt. Man undra. Nej. Oj, vad vockan fladdrar där framme. Åh nej, vad jag kom dumt till här. Åh fy fan, jag kommer åka ut. Åh, där klarar mig. Är det du som är där bak? Ja. Jag råkar fälla ut. Jag råkar vända mig åt fel håll och sen fälla ut fallskärmen. Åh herregud. Ja, det har varit lite tokigt där. Ska vi se. Det var, alltså, jag måste säga att det här var en riktigt cool bana när man fick glida ner så där. Ja, vem är det som tar 1 poäng? Vet inte. Kan tänka mig att det är Frasse eftersom han sa oj då hoppsan. Gissningsvis. Ja, den här var cool. När man inte bara helt ute så fort man åker av. Det tyckte jag om. Det var roligt. Roligt. Vem var det jag puttade på här? Åh, jag ser inte vad han heter. Nej, vem är det? Det är hungriga chillin. You are on the 4. On the 4th. Så ja, om alla vi bara kunde ta 4 här nu då, så får vi gött med stash. Stash? Gött med stash. Gött med cash. Ta 4 nu! Ta 4! Vart tog våran sista vägen? Åh nej. Han är på väg ner! Han tar 5.
Nej, nej, nej. Åh, du är sånt jävla aber. Varenda gång är du sån. Jävlar vad du gled. Varenda gång. Ja. Why not? Får ju jag ju en femma här. Nej, vad bara gör han? Nej, han står för nära. Jag kommer inte kunna smita förbi här. Ja, men knuffa ner han istället då. Varför ger jag dig tips för? Sluta, håll truten på mig. Så, fick jag ner han? Ja, det gjorde jag. Ja, det fick du faktiskt. Och fick den själv. Hej, åh, jäklar. Det har varit 15-19. Oj, oj, oj. Nu behöver vi 12 poäng mer för att vinna matchen. Ah! Då kan jag göra snart en sån här avslut igen. Gott folk! Välkomna. Ja. Välkomna, sa du då. Ja, det gjorde jag faktiskt. Ja. Det var fel. Gott folk! Gott folk! Välkomna till en ny Pokémon-vlogg. Oh, ja. Oh, ja. Oh, yeah. Oh. Nu vill jag ju vinna här. Bam! Good luck, var inte upp och ner? Nej. Varför är upp? Nej, det är jättedumt att vara upp och ner. Vad sa du? 12 poäng? Vi måste ha 12 poäng mer än ner. Fuck! Inte gå och dö nu sista rundan, gott folk! Men 12 poäng, det är väldigt mycket poäng. Det är väldigt mycket poäng, men om man går och dör sådär. Jo. I onödan. Jo. Helt. Fast vi har inte sett om några av våra har gjort onöda. Än. Typ där. Förbannat, det där du Viktor, det där kunde ha varit avgörande. Ja, det kunde faktiskt varit det. Nu, varför står en av våra på en etta när vi behöver massor med poäng? Jag tror att han missar kanske och svänga. Det kan ha varit så. Ja. Ta fyra nu, ta fyra. Vem är det här? Vem är det här? Nej. Jag blev utknuffad. Hej då, Frasse. Det blev du. Ja. Åh, det här går ju inte. Nej. Ni har ju inte stannat någon av er än. Nej, vi kommer ju få 10 pengar. Ja, precis. Jag tar vänstra sidan här, Vock, så får du ta högra sidan. Nu hör du vad jag säger här, men du fattar. Men det är telepatiskt. Ja. Det är det. Så. Nej, men fy skäms. Ja. Nej! Jo då. 9 poäng. Ja då. Kolla du. Då fick vi 6, 10, 11. Inte stöt på mig nu! Jo. Nej, han kommer inte in. Han kommer. Nej, jo, Jordan. Nej, men det spelar ingen roll. Nej, det gör det visst inte, men han kom in. Ja, grattis då. Ja, tack. Chicken dinner. Gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Oj, 32 000 cash. 16 000 cash. Ja, lätt värt. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm nu inte att prenumerera genom att klicka på våra små ikoner längst upp här på videon och kika in i morgondagens avsnitt så ses vi då. Ja. Ja, det gör vi faktiskt. Ha det bra du! Hej då!